Du står på akuten. In kommer Ingrid, 72 år, högfibril med chockbild. Hur ska du tänka med vätska? Drunknar du också ringer acetat? Känns det oklart? Nu reder vi ut begreppen. Johan Björby heter jag och är narkosläkare. När du ska ordinera dropp måste du tänka på syftet. Är det för resuscitering? Är det för att ersätta förluster? Är det för underhåll eller är det för nutriering? I detta fall handlar det om chock, alltså resuscitering. Om man ska förenkla det finns det primära omhändertagare två vägar att gå. Antingen är det blodprodukter eller kristallider. Blodprodukter, det gäller vid en blödningschock. Kristallider vid övrig chock. Albumin, säger någon. Hur är det med kolloider? Har inte det en plats? Om kolloider tvistar en av de lärde. Kortfattat är inte kolloider bevisat bättre, men de är dyrare, de är mer allergogena, men kan ibland kanske vara bättre. Det kanske har en plats, men inte initialt. Vätsketerapi på IVA däremot, det är något mer komplext. Det är fler val, det är fler indikationer och fler överväganden. Även här är det omtvistat. När, hur, om och i vilken dos olika vätskor ska användas. Vad ska vi resuscitera med? Nuvarande riktlinjer 2023 rekommenderar i första hand balanserade kristallider i det akuta omhändertagandet. When in doubt, ringer acetat. Här ser vi de rena kristallida lösningarna. Längst till höger ser vi plasma, så som vi ser ut i cirkulationen. Sen har du fyra övriga rena kristallida lösningar. Det är ringeracetat, natriumklorid, plasmalit och ringefendin. Pausa och begrunda. Alla lösningarna, ringeracetat, natriumklorid, plasmalit, ringefendin, påminner om hur vi ser ut. De är alltså till för att ersätta förlorad volym. Ringeracetat, plasmolyt och ringefendin ser ut ungefär som vi ser ut. De kallas för balanserade lösningar. Natriumklorid har mer natrium och mer klorider. De är alltså icke-balanserade. Balanserade lösningar är det rekommenderade förstahandsvalet. Natriumklorid däremot, det är bra när hyponatremi ska undvikas, såsom vid skallskador. Eller för att ersätta kloridförluster, såsom vid ileus. Det här är glukoslösningar. Ser de ut som plasma? Pausa och begrunda. Svaret är nej. De används alltså inte till resuscitering. Så vilken vätska ska vi använda vid resuscitering? Balanserade lösningar? Ja. Natriumklorid? Ja. Kolloider? Tja. Blödning? Då är det blod som gäller. Glukos? Nej. Åter till akuten. Ingrid, 72 år, är högfibril med en chockbild. Du ska välja vätska. Hon får ringeracetat. Skulle du misstänka att det är meningit eller annan intrakraniell patologi, kanske natriumklorid är att föredra.